Sverige befinner sig snart i krig med Irak. I alla fall i ett diplomatiskt krig som pågår redan nu. Vi ska snacka lite grann om det här, för det börjar vara ganska stort. Egentligen kan vi säga att det här började för ett år sedan. 2022, påskupploppen. Det har ju numera blivit ett ord, påskupploppen. Det vet varenda svensk vad det innebär. Det är när Rasmus Paludan kom till Sverige, åkte till olika städer och byar och brände Koranen, och det blev påskupplopp. Många av dem där har faktiskt blivit straffade. De stal ju till och med, muslimerna stal till och med polisbilar. De kastade stenar och det var extrema upplopp. Det var många poliser som blev skadade. Det här är över ett år sedan. Och så har faktiskt pågått nu lite sakta men säkert, så har det skett någonting med koranbränning etc. i varje månad. Nu sist 20 juli så är det många som fick det med sig. Då attackerades den svenska ambassaden i Irak. På natten där så blev det hundratals personer som stormade den och startade en brand. Man lyckades evakuera ambassadfolket, men själva ambassaden är faktiskt väldigt skadad. Det här var en slags hämndaktion för att en person i Sverige hade fått tillåtelse till att bränna Koranen. Vi ser nu att den muslimska världen reagerar starkare och starkare. I torsdags så bröt faktiskt den iranska regeringen alla diplomatiska kontakter. Man skickade hem den svenska ambassaden eller ambassadören och plockade hem sin ambassadör tillbaka till Irak. De gick också ut och sa att man förbjuder alla affärer med svenska företag. Det sa man i torsdags, men i fredags så backar man. Man kanske börjar ångra det här lite grann. Man var politiskt sårad, men så kanske någon inom regeringen kom fram till att hallå, det är inte bra ekonomiskt sett. Men danskarna, de har ju hängt på det här. Så danska patrioterna, de brände en koran, jag tror att det var igår, utanför Iraks ambassad i Köpenhamn. Ni ser det på bilden där, de hade även en banderoll där det står fuck islam. Och som reaktion på det här så har stormats igen i Bagdad. Då har man försökt, den kallas för en grön zon med alla de här ambassaderna i Bagdad. Då har man försökt att storma den danska ambassaden, men jag vet inte om det var soldater eller polisen, de lyckades trycka tillbaka folket. Men det är flera videor utlagda om hur de protesterar mot det här. Det som även har skett idag är ju då att Irans högsta ledare Ali Khamenei har twittrat. Han har gått ut och sagt att den svenska regeringen ska veta att genom att stöda den brottsling som brände heliga Koranen har den ställt sig i slagordning för krig mot den muslimska världen. De har skapat känslor av hat och fientlighet mot sig i alla muslimska länder och många av deras regeringar. Han säger även, förolämpningen av heliga Koranen i Sverige, bitter, konspirativ, farlig händelse. Alla islamska lärde delar uppfattningen att det som förolämpat heliga Koranen förtjänar det strängaste straff, twittrar han. Och han kräver nu faktiskt att Sverige ska lämna över den här personen som brände Koranen till den muslimska länders rättssystem. Och det vet ju alla vad det innebär, vad straffet är för blasfemi. Det blir döden direkt. Det finns en professor i Sverige som heter Mohammed Farshashmir, någonting sånt. Han är professor i islamsk teologi och han är filosof vid Uppsala universitet. Han säger så här, det här är en allvarlig upptrappning av konflikten och hotnivån. Jag har inte sett något liknande från andra länder som fördömt koranbränningen. Ingen har gått så långt som att beskriva det som en krigsförklaring, säger Mohammed. Varje gång en ledare höjer tonläget kan någon dra drastiska slutsatser.
det höjer hotnivån mot Sverige. En befälhavare i iranska revolutionsgardet sa nyss att den som utför de här skändningarna går inte säker. Och så jämför det här med den här Fatman som man hade mot Rushdie. Och visa på att det här, att de här högsta ledarna egentligen förklarar krig är faktiskt väldigt allvarligt. Regeringskansliet i Sverige har idag haft krismöte. Man vet inte vad de har kommit fram till. Men jag skulle nog säga att de är ganska shaky nu. Det har också blivit så att en militant grupp från Iran har gått ut, eller den irakiska gruppen Ashab al-Kaf som beskrivs som en representant för Iran nu riktar hot mot Sverige. Det här är helt färskt. De skriver på Telegram: sök efter varje svensk. De är i själva verket en israelisk jude men använder Sveriges identitet som täckmantel. För allt som pågår nu planeras och sköts av internationella judiska hemmet. Så judarna är våra fiender. Så sök efter dem och döda dem var du än hittar dem. Och så är det bild på det här. Det här, de uppmanar alltså muslimer att jaga svenskar. Den här terrorexperten Hans Brun, en svensk då, han säger att det här kommer muslimvärlden tolka som ett tecken på att det är legitimt att söka upp och döda svenskar. Oavsett vad det är. Att det här gäller inte bara svenskar som är i Bagdad, för det är väl inte särskilt många svenskar i Bagdad, utan det här är nu en uppmaning till att du kan ge dig på vilken svensk du vill. Det står ju så. Sök efter dem och döda dem var du än hittar dem. Vad tycker ni om det här hotet? Vad syns chatten om det? Väldigt bra uppsummert, Anneli.